Välkomna till Let's Talk Data med Proact. Jag heter Nikolas Mantzios och idag ska vi prata om AI. Närmare bestämt om hur AI kan hjälpa organisationer med sin lönsamhet och var man ska börja sitt AI-projekt någonstans. Med mig i studion idag har jag två stycken gäster som har ett stort engagemang och brinner väldigt mycket för AI. Det är Viktor Winberg från NetApp och Daniel Gillblad från AI Sweden. Välkomna! För tittarnas skull så tycker jag att vi tar och pratar lite om vad NetApp och AI Sweden gör. Vad gör NetApp? Ja, NetApp är ett amerikanskt databolag. Vi fokuserar på allting runt data. Oavsett om det rör sig om data vid kanten, så ett fartyg eller en självkörande bil. Hela vägen in till ditt egna datacenter eller upp till molnet. Så vi hjälper till med alla stegen däremellan. Både mjukvaror och hårdvaror, så att det ska fungera. Okej, okay, AI Sweden. Ja, AI Sweden? fick för några år sedan uppdraget att accelerera AI-användningen i Sverige. Jättebrett uppdrag, men vi tittar på det i samverkan. Så Vi har många olika partners från eh, offentlig sektor, från företag, eh, akademi och så vidare. Det vi tillsammans försöker utveckla. Nästa generations AI, processer för att införa AI i olika organisationer och allting där runt omkring. Mm. Spännande, tack. Det har varit mycket tal i Sverige och internationellt om hur AI kommer att förändra hela branscher. Hur ser ni på det? Jag tycker att det är jättehäftigt. Det är verkligen en otrolig explosion av ny utveckling. Det leder till att i princip alla vertikaler och alla företag kan hitta någon ny nisch eller komma närmare sina kunder på ett annat sätt. De kanske kan effektivisera sina processer eller göra proaktiva analyser. Och som sagt, nya kontaktvägar ut till sin kund. Mm. Det går att hitta i princip överallt. Mm. Absolut. Och Det finns väldigt, väldigt mycket färdiga AI-metoder. Man behöver inte betrakta det som science fiction. Det finns väldigt mycket här och nu som går att tillämpa på väldigt, väldigt många olika ställen ute i industrin. Helt enkelt. Och det gäller inte bara nya smarta tjänster och sådana saker, utan även den AI som inte syns, den som automatiserar alla processer och sånt där i bakgrunden och även nya möjligheter att utveckla nya produkter och hjälpa till med det. Helt enkelt. Jag tycker verkligen man ska våga. För precis verkligen. som du säger så... Många kunder kommer till oss och frågar Men måste jag vara liksom Google, eller Apple eller måste jag vara det här jättestora bolaget för att komma igång med någon typ av AI. Men precis som du säger, så... Mm. Mm. våga testa. Hitta möjligheter. Det precis. finns så mycket att göra. Precis. Mm. spännande. Eh, många av våra kunder specifikt, de, de tittar ju på eh, att implementera AI för att eh, egentligen kolla på sina kunders beteenden för att sedan mm. kunna förbättra sin leverans ut till, mm. till slutkund. Så att säga. Och det känns som att det är där fokus eh, just nu, i alla fall, generellt sett, ligger. Håller ni med om det? Eller hur...? hur, hur, hur det? Ja, nej men absolut. Det finns otroligt mycket att vinna där. Mm i att skapa, inte bara den här typen av analyser och så vidare utan också använda den för att göra smartare tjänster och automatiserade tjänster. Men man ska inte glömma bort allt det här som finns i bakgrunden. också. Det som händer inne på företaget och så vidare. Var man kan använda AI där. Jag tycker det är en jättestor del för just det här att det, det kanske inte bara är customer facing och ut mot kunden mm. som det mm. gör skillnad. Utan mycket interna processer kan ju effektiviseras också. Mm. Många är ju oroliga för att jobb kommer försvinna och där vi, får liksom, ja, men vi kommer bli arbetslösa för att AI ja, kommer ta över våra jobb. Men jag tror snarare att det handlar mer om att ja, men vi kanske kan gå ifrån 300 kundservicepersonal som har jättemycket att göra på bor lång kö till att de här standardfrågorna kan betas av direkt av något, någon typ av AI. Då. Antingen via chatbot eller ja, men bara röststyrning, till exempel. Röstigenkänning. Absolut. Och så mycket av vinsten just nu ligger i att göra ungefär det man gör, men mycket mycket mer effektivt. helt enkelt. Mm. Just det. Alright. Mm. Ja, AI är ju ett superhett ämne, så vi skickade ut vår stjärnreporter Miriam på stan, just för att höra hur folk på stan resonerar kring AI. Hej! det här. Just nu befinner jag mig i Kista för att fråga folk om AI. Häng med! Hur tror du att AI kommer förändra världen? Eh, jag tror att det, kommer, det kan ta bort en del väldigt farliga arbetsuppgifter. Jag, jag tror att eh, någonstans kommer robotar ta över sen. Men... <laughs> Mindre bilkrockar, lättare för människor att connecta med varandra. Oj, det, jag är ganska osäker för framtiden är ganska svår att förutspå. Men jag tror att speciellt inom läkemedelsindustrin kommer det att påverka ganska mycket. Hur tror du att AI kommer att förändra världen? AIK. AI. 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 Artificiell intelligens. Kanske förenklas att människor inte behöver jobba lika hårt. I vilka branscher tror du att AI kommer att få störst genomslag? Jag tror i bilbranschen, med självkörande bilar. Sen tror jag i läkare och sjukhus, för att hitta nya symptom och sånt. Ja, typ spelutveck eller spelutveckling, musik, konst kanske. På världens börser kommer det styras av vem som har bäst AI-algoritmer? Oj, det var en bra fråga. Jag vet inte riktigt, men jag, jag skulle säga just för kanske typ övervakning av trafik och sånt. Siri, kanske? Vilka intressanta svar! Vad tycker ni i studion om de här svaren? Tack för mig, Ja Det var ju ett väldigt roligt eh, klipp, skulle jag vilja eh, säga. Och precis som Miriam säger, vad, vad har ni för kommentarer kring det här? Jag tycker som du sa, jätteroligt klipp och det är kul att se alla olika eh, syner på hur folk ser på, på AI och vad det kommer att göra framåt. Eh, jag tycker ändå att det var väldigt mycket bra spaningar. Eh, jag tror absolut att det kommer eh, underlätta folks vardag, eh, mm. som vi pratade om tidigare. Jag tror att mycket kanske robotar, typ, särskilt i industrier och lagararbete och sånt kommer att göra att eh, mycket av det här farliga jobbet tas bort. Mm. Eh, yes. Kanske där du vet, tunga lyft eller repetitiva, som, ja, men som en robot absolut kan göra, men där vi som sagt ändå kanske får göra något vettigare som människor. Vi får fortfarande behålla jobbet. om man säger det. Mm. Jag tror också som många sa att det är svårt att veta vad framtiden kommer ge. Det är, det är häftigt för det finns så många olika ämnen man kan beröra i det här. Det är egentligen bara fantasin som sätter stopp. Det är i alla fall min eller hur? Eller hur. Och den, de riktigt, riktigt stora tillämpningarna för AI har vi kanske inte hittat än. Även om jag tyckte att filmen visade på att folk har ju plockat upp några av de stora som kommer, att de har fordon inom eh, hälsa och vård, och den typen av saker, där det verkligen kommer få jättestort genomslag. Mm. Så blev jag också väldigt glad över att höra att eh, det var en, kanske inte de här domedagsvisionerna, som man har fått för några år sedan, utan man fokuserar lite mer på att ja, men det här kommer att hjälpa oss lösa en del problem med eh, smutsiga jobb, och eh, få, få oss att arbeta lite mindre och smartare. Mm. kanske. Mm. Just det. Ja, spännande. Mm. Eh, en, en stor aspekt eh, för alla som håller på och planerar ett AI-projekt eller tittar på om man ska och så vidare, eh, det kommer ju till den ekonomiska biten. Då. Eh, går det att värdera i pengar liksom, vad, vad slutkontentan kommer att vara? Eller hur, hur räknar man hem investeringen? Ja, ur, ur en tillverkares perspektiv, som när vi pratar med kunder, eh, så handlar det ofta om det är absolut att de frågar. Vad kommer det kosta till exempel mm. Men om vi har gjort vårt jobb rätt, om jag har gjort mitt jobb rätt att vi har lyckats prata med kunden, haft workshops tillsammans. Vi har pratat om värdet och nyttan för kunden. Hur, vad kommer de att få ut av det här? Hur kan de kanske om man säger spara pengar, men ändå ha kvar folket och expertisen inom bolaget. Vi pratade mm. om, om en kundservice-delar. Mm. Men det finns också såna... Jag jobbade med en kund tidigare. De, gick ifrån då, de hade en simulering de körde. och behövde få godkänt för att få ge ut sin produkt. Den tog, innan någon typ av AI-tillämpning med bara ren CPU-kraft, om man säger då. Mm. datakraft så eh, tog den ungefär sju veckor att göra just mm. den här simuleringen. Då. Mm. Och gick någonting fel under de här sju veckorna, det kunde ha gått två, tre veckor in och någon kom på ah, just det, men vi har glömt den här biten eller vi har glömt då, de här parametrarna. Eh, då fick man ju ofta avbryta. Man kanske kunde få ut någonting av värde av det men mm. eftersom att simuleringen pågick liksom under de här sju veckorna så, så var det ju ofta ganska svårt att få ut något värde. Då. Mm. Eh, efter någon typ av AI-implementation som vi gjorde tillsammans med kunden så kunde de gå ifrån sju veckor då, ner till närmare sju timmar. Usch. Så de kunde köra en körning per kväll och en körning mm. per natt. Mm. och Det gav ju en enormt eh, ny eh, intäktsström för dem, för de kunde jobba på ett så mycket smartare sätt. Deras utvecklare behövde inte sitta och vänta i sju veckor, eh, utan de kunde köra ett projekt per natt egentligen. Precis. Eh, så kostnaden för dem, det var ju, liksom, det var ju en inte fråga det, mm. det vart inte så blodigt, mm. även om det kanske hade någon, någon kronas kostnad, om man säger. Mm. De fick ju ett enormt värde av det. Ja, ja. Hur, hur upplever ni det? från? Jo, nej, men Ofta, så är, om man bygger någonting som ska ersätta någonting, en process eller en tjänst som redan finns i någon mening så är det oftast åtminstone, inte jättesvårt att räkna på ungefär vad man skulle vinna på det. Och så vidare. Då kan man balansera det mot kostnaderna. Men om man använder AI till helt nya saker och verkligen förändrar affären mm. då är det ofta mycket svårare. Men ibland måste man ställa sig frågan också ja, men hur mycket tror du att det skulle kosta att inte göra det här helt enkelt, om våra konkurrenter börjar göra det eller någon annan tar vår affär, och sånt här, vad skulle det kosta? Och det kan vara ganska mycket. Mm. Jag, jag tror att en bra grej att göra är väl att gå till någon typ av... Alltså jobba tillsammans med oss, vi tre som mm. sitter här. Eh, gör någon proof of concept, gör en workshop där man får mm. ut värdet för vad ens egna bolag mm. ser i värdet. som man säger. Mm. Eh, många inser ju sen då när man går i någon typ av produktion av det här systemet att eh, det här är ju jättekritiskt för oss nu. Det här är vår mest kritiska data. Mm. Och Man kanske kopplar det till kunder och får helt nya som sagt, affärsområden. Då. Mm, just det. Eh, och det, ja, det mm. brukar vara en icke-fråga, kostnaden, i alla fall ja. ur en tillverkares perspektiv. Precis. Mm. All right. ja, det är från case till case, så det är att hitta mm. sitt mm. use case. Och, och Helt så. klart. Mm. Ja, tack. Ja, förutom den här talkshowen, Let's talk data, the talkshow så har vi på Proact också en podcast med samma namn. Och under våren så fick jag eh, prata med Hoseb Dermaniljen som är Head of AI and Data Analytics på NetApp. Jag ställde frågan till Hoseb vad han trodde att AI skulle vara om tio år. Låt oss se på vad han svarade. Uh, where, where do ser du uh, AI på within like de kommande 10 åren? väldigt bra fråga. Jag tror... att gpu will kommer att accelerera. mer I, you know, se det Um, yeah. I believe we will see the GPU variant of um, SQLs, the GPU variant of Oracle's. Um, you know, someone will tell me yeah, you're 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 crazy. Um, you know, this, the way SQL works doesn't work for the GPUs, but then they will make GPUs work the way SQL works. I guess. Right. Um, yeah. uh, again, not saying that the CPUs will fade. CPUs will still be there for forever for for different use cases. But I'm seeing more and more like you know they added spark now they they gonna wow. add more and more use cases right um, uh, so that's an area that i think it's gonna grow uh, for ai um, it's gonna be more humane uh, if you ask me uh, people will be very careful about um, you know, the deep fakes of this world, right? Uh, mm. They hurt technologies and people will be more responsible. I won't be surprised if I see regulations uh, about, um, you know, you. Like, for example, there were regulations you can't watch pirated movies, right? Right. Uh, ja, Absolut. Jag, kanske det absolut enklaste svaret på frågan vad kommer AI att vara om tio år så är svaret överallt, därför att mycket av den AI som redan finns kommer att spridas ut till alla möjliga typer av processer, tjänster, enheter, allt möjligt. Det ska tryckas ut helt enkelt och verkligen implementeras i smarta tjänster. Sen är det väldigt mycket svårare att säga om när de stora genombrotten kommer i AI. De brukar ske stegvis, bitvis. Och Vi går mot bredare system som kan hantera naturligt språk, bilder och så vidare på ett väldigt mycket bättre sätt. Men vi har inte riktigt kommit i närheten av en riktig eh, mänsklig intelligens, om man säger som så. Vi kommer säkert att komma dit. Om vi är där inom tio år eller inte, det vet jag inte. Men de kommer att bli mer mänskliga. Mm. Mm. Uh, nej, men jag, jag tror, precis som du säger, att det, det kommer ske stegvis. Uh, vi som tillverkare ser ju att det, det, det är mycket regulatoriska delar som vi fortfarande behöver hantera. Det kan vara frågor om GDPR och personuppgifter som då måste hanteras på något sätt. Just med AI så är det dock väldigt enkelt att till exempel blöra ett ansikte mm. så att den personen blir anonymare. Mm. Så att, ja, jag tror absolut att det kommer, det kommer växa till mer delar. och Det är ju det vi alla är här för, att jobba mot det målet. Så det är, absolut. Och Vi kommer tillsammans att lära oss vad det är svårt att tillämpa och vad det är lätt att tillämpa med alla, alla typer av regler och etiska överväganden. Mm. Alright. Det kommer mm. Nu ska vi få träffa en person som varit länge med i gemet och som har ett stort engagemang och brinner mycket för data och AI. Nämligen Proacts CTO Per Sedin. Hej Per, välkommen! –Hej! Du, nu har vi hört Netta på AI Sweden prata AI här ett tag. Ja. Var någonstans kommer Proact in i bilden när vi pratar om just AI? Alltså vi gillar infrastruktur, och AI är ganska specifika applikationer som kräver en delvis nya saker av infrastrukturen. Det kan vara enorma datamängder som ska samlas in, någon typ av datalägg på ett mm. effektivt sätt. Och så självklart när vi ska cruncha data, liksom räkna på det, så krävs det extremt prestanda. Mm. Det gäller att få till rätt infrastruktur liksom för att stötta de här projekten vad man nu ska göra med mm. runt AI. Då. Just det. Och eh, Sen finns det en del till. också, det är väl att Vi är med i AI Sweden. och Det finns en, tycker jag, en större fråga. också, liksom, Det är AI. Ny teknologi kan användas för bra saker mm. och kanske mindre bra saker. Och vi vill stötta liksom dels AI Sweden och svenska verksamheter, både publika och privata. Att vi blir konkurrenskraftiga. Mm. Men också då, att vi kan tillämpa då, eh, AI i uh, AI samhället i stort. Kanske inom sjukvård, hälsovård. Det är mycket forskning där liksom så här mm. som kan göra otroligt mycket nytta för det svenska samhället. Va? Så att ge lite grann tillbaka. Ja, vi kan tjäna pengar på infrastrukturen, hoppas vi. om vi gör ett bra jobb. Men också liksom stötta utbildning, forskning, kanske mm. mer etisk AI, använda för rätt saker. Mm. Konkurrenskraftiga företag runt världen då, mm. och att den offentliga sektorn ger oss rätt verktyg som medborgare i Sverige. Mm. Så att båda de sakerna yes, är tanken med vår AI-satsning. Spännande. Mm. Tack så hemskt mycket, Per. Tack. Men vilka branscher passar AI bäst för? då? Men där är ju brett. Det är väldigt brett. Det häftiga med AI tycker jag är att det går att applicera egentligen på alla vertikaler, alla bolag. De gångerna jag ofta har varit ute och pratat med kunder eller haft seminarier så har det, liksom, det har räckt med kanske 10-15 minuters spåning och brainstorming mm. för att hitta kanske lika många use 10-15 usecase. Sen måste man ju såklart prioritera vad vill de satsa på, vad tror de på för sin affärsmodell och vad är rimligt att, att nå inom en viss tidslimit. Då, om man säger mm. Um, ja, så jag, jag hade sagt att alla branscher är faktiskt ett uh, hett ämne. Sen finns det ju de här klassiska uh, som vi ser dagligen. Mm. där Det är hälsa, sjukvård, det är retail och gaming. Det är automotive, det är oil and gas och de. Då. Mm. Mm. Så att, um, Ja, jag tycker att man ska inte vara rädd. Alla branscher borde kolla på det här. på något sätt. Och så. Absolut. Och jag ja, håller helt och med. Alla kommer att använda AI på ett eller annat sätt i framtiden. Mm. En fråga blir ju lite grann, ska man utveckla sin egen affär med hjälp av AI och utveckla eh, nya lösningar och metoder kopplade till AI och så vidare? Eller ska man köpa in andras och den typen av saker? Det är ju beslut man behöver fatta, mm. helt mm. enkelt, eh, för varje enskilt företag. Eh, men jag tycker att en jättebra idé är är att diskutera genom usecasen och utgår från det man kan. Mm. För det är ofta där man kan vara med och bidra till riktig spets liksom mm. i AI-användningen. Right. En fördel med, som jag ser att vi är här också tillsammans är ju också att eh, vi som tillverkare inser ofta att vi är om man säger, en av många delar i ett AI-projekt. Ja. Vi kan kanske som tillverkare inte ta en kund hela vägen. Nej. Utan det är, vi är en av fem delar kanske. Mm. Precis. Och, och det krävs ju ofta många spelare, från infrastruktur till eh, olika typer av AI-kompetenser, till domänkompetenser och så vidare för att få någonting sånt här att landa i någonting riktigt, riktigt bra. Mm. Mm. All right. Ha, då börjar det bli dags att summera det här programmet. Har ni några tips ni vill skicka med tittarna? Ja, men, um vi som tillverkare vill ju jättegärna hjälpa till att, att få fram utvecklingen och att få bolag att komma igång. Då. Mm. Um, vi, vi ställer jättegärna upp tillsammans med Sweden mm. och gör workshops och dragningar. Uh, vi har ställt ut lite dem-grejer i er uh, factory Precis. som kunderna kan komma in och mm. testa mm. och utveckla i. Precis. Um, och, ja, hör av er så hjälper vi jättegärna till. Och ni som proakt har ju enorm kompetens uh, i ämnet just för uh, installation och allt med drift och allting sånt. Och, Hela den uppsättningen. Mm. ja, håll med. Ta hjälp av andra i nätverken i Sverige för att utveckla det ni behöver med AI helt enkelt. och börja experimentera. Gärna också med en liten tanke om... Om det här går vidare från en proof of concept eller demo, var hamnar det i affären? Någonstans? Så att man har liksom fokus på rätt sak redan från början. Får jag flika in en sista grej där? Ja, Absolut. För där AI Sweden, ni har ju ett jättehäftigt program som handlar om, om startups. Mm. Så att Det är inte bara för om man säger stora bolag och Nej. bolag som redan är partner till er på AI Sweden. Utan Det handlar också om att ni hjälper startup-communityn att komma igång. Mm. Så, mm. Äh, där, där finns det en mängd olika forum som vi är inblandade i. För ja. Att, ja, men, allt ifrån eh, ge bara våra insikter och hur man kan komma igång mm. till att eh, vissa startups kanske kan pitcha för oss lite mm. större bolag. Mm. Mm. på så sätt också få ja. och Det finns enormt mycket kunskap och kompetens i startup-scenen idag. Så det, mm. Den är superviktig. Ja. Tack så hemskt mycket för att eh, ni kom idag. Tack, det har tack, varit jättekul. Jättetrevligt. Superspännande, ja. verkligen, att få höra. och Tack till alla er som har tittat. Om ni vill veta mer om allt vi har pratat om idag så finns det kontaktuppgifter här i slutet av programmet. Hej då!